Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Ja, tycker jag börjar med första halvlek att vi stundtals på den här plan ändå klarar av att ha ett passningsspel. Lite korta emellanåt och tappa lite enkelt några gånger. Försvarar bra över hela plan, styr bra. Tycker extra glädjande liksom Thibaut Jossa kommer in som får beskedet direkt efter uppvärmningen med att Oskar inte kan läkarbeslut att han inte kan starta då in i omklädningsrummet och går in och gör det oerhört bra. Och sen efter 1-0 så Göteborg, de har en del de här längre bollarna och inläggssituationer som det är mycket kamp på den här planen. Jag tycker fram till utvisningen så har vi, känns det i alla fall för mig, det kan vara olika, ganska lugnt och kontrollerat och vi har situationer som vi kan göra 2-0 på också. Efter utvisningen så är det klart att på den här tunga plan så blir det lite jobbigt och vi tvingas till kanske byten som vi inte egentligen hade velat gjort. Sen blir det liksom de här sista minuterna blir en kamp. Jag tycker ändå moralen, viljan liksom att försvara vårt eget mål och även försöka ibland med några giftigare omställningar. Även om vi inte lyckas fullt ut. Martin Eriksson har väl några skottillfällen då. Så att, ja. Det är väl kort. Jag är inte så bra på analyser direkt efteråt. Jag brukar göra det när jag sett matchen en gång till. Tack. Tack Peter. Varsågod Micke. Ja, jag tycker att Häcken gör väldigt bra i första halvlek. De tycker jag, vi får inte riktigt tag på dem. De vinner en hel del andra bollar. De ligger också, om man får uttrycka sig slarvigt, tjuvar lite grann. Vi har ju William som de spelar till som ligger och väntar på de här ytorna. De vinner boll så skapar de mycket en mot en situationer. Och vi har ju problem på vår vänstersida. Och Warriors är alltid farlig där i djupled. Tycker ändå att Häcken leder rättvist i paus. I andra halvlek så tycker jag att vi höjer oss. Vi får ett lite längre anfallsspel, har lite mer passningar och så vi kan flytta fram fler spelare i motståndarnas straffområde och få lite inläggssituationer. I första halvlek så var det mest sporadiska anfall. Och sen så, ja, klart det påverkar att de får en man utvisad. Vi går ju för segern, men lyckas inte den här mobilisera riktiga kraften i slutet där planen sög rejält. Så att jag vill inte påstå att jag är våldsamt nöjd över poängen, men heller inte helt missnöjd självklart. Så att vi möter ett bra lag och det är 1-1 i ett Göteborgs derby. Så att vi måste vara ödmjuka för varje poäng vi får i ryggsäcken.